hittat en gris. Som jag ser. Som jag filmar. Och den är så här jävligt filsöt. Den är väldigt grupp. Jag har aldrig sett en gris så här nära hela mitt liv. Kolla vad tjock magen den har. Och vilken fil svans. Nuffis! Kom hit! Nuff, nuff! Nu taskar den iväg. Så ja, kom, kom, kom. Är det gott? Ja. Det är gott. Med lite gräs. Ska jag gå igenom där? Lite fet gris. Åh gud, en skadig.